Nina pluggar, vad sa du, lindrande vård sa du? Yes. Och jag ska läsa om den svenska ekonomin. Så jag provar imorgon. Samhällskunskap. Så roligt, nej. Men med det här fina vädret så ska väl också funka. Wille! Kommer du hälsa på oss när vi pluggar? Hör du bibisarna? Det är bra att du är här, slipper jag råttorna. Biva mjölda, hoppa. Kakpaus! Fast nu är det bara smula kvar. Klockan är 3:30 och det är enligt telefonen är det 13 grader ute, fast det känns mycket varmare. Nina tycker att det börjar bli kallt, så vi drar oss inåt. Jag får helt enkelt fortsätta läsa min samhällskunskap inomhus och Nina kollar på film, för hon är klar på sitt arbete. Så vi tar med oss kakburken och dricker av pluggen. Sakta men säkert så lär jag mig mer och mer när det gäller samhällskunskap. När jag stallar nu och funderar på att köra Sigge sen, hade jag tänkt. Medan Nina ska rida Nelly. Så får se om hon skulle nog rida ute på åken. Så jag tror att vi rider Nelly först, eller hon rider Nelly först. Och sen kör jag Sigge och hon kör Bell samtidigt. Så kommer Nina med Nelly. Tvärstopp. Nu har Nina ridit Nelly. Och vi ska ta sadla och borsta Sigge. Som jag ska köra sen. Sigge. Och Nina ska ta och köra Rebell som står här borta. Hej pojken. Så jag återkommer när vi har kört. Hej. Klockan börjar bli ganska mycket nu. Det vart ingen körning av häst idag. För klockan vart så mycket och det var ganska kallt ute. Jag hade bara knäbyxor på mig. Så att... Men nu är jag hemma tillsammans med Mary. Ja. Så nu ska vi ta och mysa lite. Kort summering av dagen, så vart det frukost på Marangon i... Vart till jävla med pappa, lämnade tillbaka nyckeln till garaget med hyrde. Och sen har jag varit i Storvikens sväng med Nina, solat, läst samhällskunskap och ja, det är väl typ vad jag har gjort för någonting. Nu ska jag ta och klippa ihop det här och se om jag kanske kan få se bilder eller en film från en tidigare körning. Och sen ska jag sova så jag åker med mitt samhällskunskapsprov imorgon. Önskar mig lycka till. Sigge, ta det lugnt.
lalala, tänsta, jag jobbar varje dag. Tycker det som jag, tycker det som jag, så jag gör det en annan dag.